träning. Det körs inte en boll så långt ögat kan nå just nu. Riktigt hård körning med Bosse Johansson och Björn Kjervin. Står det med Elisvis Sanell Osmanovic. Kör ni också utan boll? Jag vet inte. Vi har gjort det nu de senaste 2 veckorna, så förhoppningsvis så blir det mycket boll idag. Jaha, ja, ni har kört så här 70-20 eller vad man kan kalla det. Ja, exakt. Löpna runt bana och lite sånt där. Fotbollsspel i januari är inte så kul att vara, eller det är ingen av de roligaste månaderna? Nej, det är ingen höjdare direkt, men det är del av spelet. Jag får gratulera till din seger i Tipsdelen då. 7-6 mot Liri där. Jag har inte sett Liri, han springer ju där. Ser han lite ledsen ut? Ja. Nej, det var har du pratat med honom efter? Ja, vi har pratat om det. Han sa ju det. Han fick bara in 2 Premier League-matcher. Jag fick in 3 eller 4. Så det var svåra matcher. Och det var kul. Men 7 är ju... Ja, det är ju godkänt. Ja, det är godkänt där faktiskt. Men det, som sagt, det var svåra matcher. Och det var inte många Premier League-matcher som satt. Vad tror du om... Jag berättade här för dig precis. Jonas Kjellberg i IFK:s back. Känner du till något om honom? Vem han Nej, är? Jag vet faktiskt ingenting om honom. Jag har ingen aning om vem det är. Han är från Åsaberg och han har spelat andra säsongen. Nej, ja, men det ska bli kul faktiskt. Det ska bli kul att möta honom. Som sagt, jag har sagt tidigare att jag inte är någon typ av kung, så det skulle inte förvåna mig om jag ryker nu. Men, men det är kul att hålla sig så länge som möjligt. Det är en utmaning. Ja, ja. Ja, det är ett tag innan första träningsmatchen börjar med LSU och så, eller? Ja, det var mitten av februari, va? Ja, det är första 3 veckor kvar. Ja, exakt. Mot Örebro borta så är första. Så får vi se hur det ser ut då med trupp och allt. Men du har en rad klar, du har inte redan kollat? Nej, jag har redan faktiskt, matcherna, inte, nej, jag har faktiskt inte kollat någonting, så jag ska se om jag sätter mig på onsdag och torsdag där och kollar igenom lite och kika vad som är lämpligt att lägga. Ja, men det hörs ju då. Det gör vi. Ha en bra träning. Tack så mycket. Tack så mycket.